I can't keep it in. I can't keep it in. I've got to let it out. I've got to show the world. Dude, var är alla andra? No way! Och fälla pambo ball. Och fälla pambo ball. Vilken är din brorsa här då? Sebastian med lite tid mellan benen. Ja, pass. Hej. Nej, du ska leka ju så. Du ska... 3, 2, 1, skål. Skål. Vinklon sen. Må säga när det var den konstant. Du är bara... Några skott. Ja. Shit, där är Patrik. De nu är hårt han sover. Va? Patrik, Alex, vad tycker du? Han sov hårt som en mögel. Klappar. Titta, en flågel. Ska ni klappa den? Ja, dåligt. Klappa. Åh, fåglar. De är inte ens rädda.